vi har ju haft estetvecka nu. Ja. Vad har vi gjort egentligen? Vi har repat. Okej. Okay. Ja. Ja, det var det. Bra. Ja, det är kul då. Det var väldigt kul. Ja, bra. Nu är det då You Never See Me Crying Over You av Gry Sol Karlsson. Och de som framför den är Linus, Rebecca, Linnea, Alice och Maja och Jose. Välja låtar till våra ensemble-lektioner. Och Alice här har valt en låt som heter I Lived. Varför valde du den låten, Alice? För den är fin. Ja. Den är bra. Den är jättebra. Ja. Vad handlar den om för dig? Att man ska leva sitt liv fullt ut. Och man ska inte ångra någonting, även fast man ibland gör dumma saker. Bra, Alice. Ja. Här kommer I Lived, som gjorde av One Republic, men ska framföras av Alice, Hannes, Amanda, Latifa, Josefin och Samuel. Varsågoda. Hope when you take that jump,
you don't fear the fall. Hope when the water rises, you build a wall. Hope when the crowd screams out, they're screaming your name. Hope if everybody runs, you choose to stay. Hope that you fall in love and it hurts so bad.